Vi på Coop är Sveriges största ekolog. Hallå, det är ju du som ska säga det här. Åh, förlåt. Tack vare våra medlemmar har vi på Coop Sveriges största ekologiska sortiment. Så till alla medlemmar där ute. Denna vecka gäller halva priset på utvalda Coop Änglamark-produkter. Och för varje såld Änglamarkvara skänker Coop en krona till Röda Korsets arbete på Haiti. Insamlingen gäller hela sortimentet hela februari.